Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nico Grim igen. Jag ska gå igenom, vad heter den då? Grafräknare. Den räknaren som jag har heter FX9750 Casio. I den skolan som jag jobbar, vi använder den här och Casio 7400. Bägge två är grafräknare. De har nästan exakt lika som exakt lika setup då. Meny till exempel. Så det ser ut så här. När man trycker meny där så kommer den här. Sen exe så kommer det till den här miniräknaren då. Okej. Meny igen. Om ni vill välja där, graf, så får ni använda grafen. Exakt. Så istället så. Som ni ser där. Okej. Så vi ska använda den här idag, tänkte jag. Okej. Så. Om vi skulle kunna använda 4,8x som ni har där. Eller jag ska inte använda den. Vi ska använda den här x här, den som jag pekar nu. Så, 0,8x skulle jag skriva. 4,8x. Okej? Okay. Använd inte den kommatecken där, använd den där punkten där. Sen x är där. Så ser vi, skulle draw. Så det är draw. Det kan man draw där. Man använder f6 då. Därför det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Man använder F6. Ser ni att man ser inte det egentligen? Det går inte att se. Vad man kan göra, går man till F3, Window. View Window heter den. Man kan använda den till standard eller till initial. Alltså F1 eller F3. Eller ni kan använda vilken. I er bok så har de nämnt att man kunde använda siffran där då. Okej. Så om jag skulle kunna använda initial där, eller F3 standard där. Så hoppas jag att jag får X. Så drar jag igen F6. Då har jag fått den. Den här trace, den hjälper er att att avläsa. Vad är x, vad är y? Den där. Okej. Okay. Om ni vill ha den också, till exempel om ni vill ha värde på den här. Exakt så går man här i. Går vi tillbaka. Exit ser vi. GT igen. Här har jag. Man kan göra så här. Meny. Och sen väljer jag table istället. Exakt. Så här finns table där nu. Så har jag F6. Så ser ni att när x är 1, det blir 4,8. När x är 2, det blir 9,6. Och sen fortsätter den. Vill ni ändra de där, så har ni här. Exit igen. Ser ni set där. F5. Så nu kan ni ändra start 1, end 5. Så om jag vill inte ha, jag vill ha 20 då. Men jag vill inte ha step, alltså mellan dem. Den här. Enter där, exe. Step. Om jag vill ha 2 till exempel. Så ändrar den. Exit. Så har jag den. Table igen. Då ser ni att ettan där är 3, 5, 7, x-värde. Och sen kommer alla värden där. Så ni behöver inte räkna ut dem, allting. Ni kan göra den på miniräknare. Om ni har miniräknare, om ni får använda miniräknare. Okej? Okay? Och då
Om jag går tillbaka till min då, till graf igen. Så. Jag skulle ha I2 är 600. Så om jag går till I2, sen skriver jag 600. Så X är där. Draw. Jag ser inte det igen. Så vad man kan göra är zoom. Och sen jag skulle auto där. Så F5 där. Och då ser man att det är inte så lätt att se. Och om ingen funkar så går man till window. Så ändrar du värde där. Så till exempel värde som de har nämnt där är 0. Och sen har vi 400 där. Och scale, ja, istället av 1, 2, 3, då blir det 0, 50, sant, 100. Vi skriver 50 där. Dot behöver vi inte. Och sen om vi går ner så har vi 1500. Sen har vi 100 där, max. Nej, min är, jag har gjort fel nu. Min är 0, minimum. Och då har vi 1500. Sen har vi scale också. Den här gången det är 100. Så. Då går vi exit nu då. Så. Den drar igen. Så ser ni att det går att se nu. Okej. Nu ska vi titta. Jag vill veta den här punkten. Då vill jag veta vad det är x på den, vad det är y på den. Så ska man göra så här. Gesol. Och sen ser ni den här intersection. Alltså där. Så går man F5 igen. Och så ser ni att det är när x är 125. Då y är 600. Vet vi redan 600. Och sen jag skulle titta. Visa till er en sak till. Om jag skulle ta bort 600 där då. Där. Jag vill inte ha den mer. Så select. Så. Och sen delete. F2. Yes. F1. Det är inget mer. Om jag ska prova draw den. Så ser jag den här. Och istället av jag gör trace. Ser ni att jag gör trace nu. Så. Och då vill jag inte göra det. Så till exempel jag vet vad är x redan. Så gesold. Sen jag vill veta vad är y. När vet jag redan vad är x. Så om jag vet redan vad är x till exempel 200. X är 200. Så gör jag y kall vad tidigare. Så säger den här att enter x value. Så jag vet redan vad det är x. Så är det 200 säger vi. Och enter där x är här. Så gör jag det står att det är 960. Ni kan göra tvärtom också. Gesold till exempel. Och F6. Och sen jag vill räkna x istället. Så F2. Och jag skriver jag 600 till exempel. Den som vi har gjort innan. Så vet jag att det är 125. Ja. Kanske du ser inte vitsen just nu att lära dig om den här min räknaren delen då. Men jag skulle föredra att du ska göra det därför att om du läser matte 2b och matte 3b sen så det är verkligen grafräknare som du behöver. Så lycka till. Vi ska göra alla uppgifter i boken. Och om du behöver lite hjälp. Så gör det. Med video som jag kommer att göra. Lycka till som sagt.